Ja, lite snittningar. Så det ser bra snittigt ut för mig. Nej, okej. Okay. Hoppet i fjolstol. Vrid på den då. Jag är med på film. Vad grön du blev. Jag ska skärpa på dig. Nej, feeling. Alla filmar. Familjefilm. Jag är inte med på en familjefilm den här året. Kommer typ. Det ser ut som vi går på gräs, fast det gör vi inte. I'm walking on man. Kan vi inte få in några rasslare? Ja, nu. Nej, men rasslarna får inte vara den här delen av Europa. Europa. Ja, där är också en del av oss. Kolla, kolla, kolla. Jag vet. Titta, det här är ännu bättre. Svart. Okej. Kolla polisen, kolla polisen. Nej, det här är... Var är snuten? Vilken jävla snut. Supersnuten. Majeri. Du ser, de filmar dig. Så skjuter de dig. Ja, men vad tragiskt då. Vad alla skulle bli ledsna. Fan, så hästskit. Vi kräver ju lök. Hela liar. Det är pappa som finns. Ja, kul video. Det är så hans pipat.